Vi har inte gått igenom så mycket än, mer än att vi har sett deras matcher, men vi kommer få se mer klipp idag tror jag. Så vi ska få se vad de är bra på, men man vet att vi är världsklassspelare på varje position. Vad är din bild av dem? Att de är väldigt bra med bollen, väldigt många skickliga spelare som är bra en mot en, så det gäller att man har understöd där och ja, det blir tufft, men vi får se vad de lägger upp för plan. Såg du matchen mot Irland? Nej, bara delar faktiskt, men jag har sett highlights och sådär och man ser att några målen det gör är på omställningar och det går otroligt snabbt, så man får vara med på det. Er egen taktik då, ni måste ju dels gå för seger, men då gäller det inte att släppa in så mycket mål. Hur ska man liksom balansera det där? Nej, det är ganska svårt såklart, utan man måste till att få gå fram med en hel del spelare, men samtidigt kanske ja, säkra med någon extra också. Det är väldigt svårt, men Hamrén och de andra tränarna får lägga upp taktiken där. Träningen sändes ju live igår. Det var många hemma som reagerade på att det var ganska lågt tempo och lite dåligt fokus kanske emellanåt. Hur viktigt är det att få slappna av helt kontra och ha hög kvalitet även på en sån träning? Nej, men man måste hitta balansen där också. Vi hade en riktigt bra träning dagen efter Italien med de som inte spelade och riktigt, riktigt bra tempo och ganska hård träning, och det var därför det var lite lugnare och igår och blev lite mer lättsamt, så man måste hitta balansen och det tycker vi är bra. Vi ska inte vara oroliga över avsluten där och så? Nej, inte alls, utan de kommer på onsdag, så kommer det gå i mål istället. Hur har EM varit för din del så här långt? Nej, väldigt lärorikt. Det är som sagt, det är en fantastisk erfarenhet för mig att vara här. Och såklart så hade jag hoppats på mer speltid, men som sagt, turneringen är inte slut än, så jag känner mig redo i bra form. Vad skulle du säga liksom största skillnaden på ett seniormästerskap kontra ja, när man är lite yngre? Så? Nej, men bevakningen är ju 10 gånger större och nivån på lagen är ju såklart mycket bättre, för det är alla de bästa spelarna i Europa som är här. Så det är framförallt det. Och ja, att vara med om det här, det är inte många som får vara, så det är bara att njuta. Mycket kritik att ni har 0 avslut på mål. Hur ska ni få igång offensiven och kanske framförallt få Zlatan i de här lägena framför mål då? Så gör så att han skapar mer målchanser? Svårt att säga. Det känns som att vi alla måste höja oss några procent till. Det finns mer att ta av, och sen är det ibland små detaljer. De här inläggen, vissa liksom, Martin hade ett riktigt bra inlägg som blev offside. Det är små marginaler att han är offside där. Vissa inspel kan, allting måste gå lite fortare helt enkelt, och vi måste ha lite mer fantasi och rörelse i vårt spel. Yesterday you had video analysts of Belgium. What were the lessons you learned? No, we haven't looked at the video yet, so I think we will do it today. What do you know about Belgium already? No, it's a very good team it's very good with the ball and as world class player on every position, so it's a very good team individual, and as a team they also play very good, and it's going to be a tough match. Your teammates told us yesterday the counter attack is the biggest weapon of Sweden against Belgium. Is that true? Yeah, we could see against Ireland that they scored 2 on the counter attack, so they were very good at that, but they also very good when they are established and play versus 11 players, so it's a tough game, but we will see on Wednesday. The fact that most of the time the questions are about Zlatan Ibrahimovic, does it annoy you? No, of course not. He's one of the best players in the world, so I think it should be a lot of talking about him. And against Belgium, you expect a lot of him as well? Yeah, of course. We expect a lot from him in every game and from every player in the team, so it's just how it is. What are your feelings about the game against Belgium? No, it's a really tough game. It's a fantastic team, so we have to. Everyone has to play on the top to win the game. And what about Ibrahimovic? How does he feel about the game against Belgium? No, I think he's very excited as the whole team. So he's very motivated and want to play a good game. He can score in 4 consecutive Euros if he scores against Belgium. What does that say about the longevity of him playing all the time football? No, it just shows that his career is fantastic. He's been playing on the top for many, many years and played fantastic, so his career is amazing. Ja, det blir förstås mycket snack om Zlatan Ibrahimovic från internationell press och så vidare. Nu blir det ytterligare en fråga här, men hur ser Zlatan från ditt perspektiv ut att må just nu? 2 matcher, inga avslut på mål, inga mål. Nej, men alltså, han har ju varit med och spelat hur många matcher som helst för, så det känns som att han mår väldigt bra, och man ser på träningen att han är i fantastisk form, och det gäller bara att i laget bra så kommer han också vara bra, så det gäller att vi får ihop bägge delarna på onsdag, så kommer både han och laget göra en jättebra match.
Jimmy och de berättade om att ni hade pratat om att ge tillbaka till alla de här fansen som har varit här och stöttat er. Vad kan du säga om det? Nej, men det är helt rätt, utan de har ju vunnit matcherna, båda matcherna åt oss. Irlands fans var också väldigt bra, men här i EM så känns det som att vi har dominerat, och jag tror vi kommer göra det på onsdag också, så man vill ge tillbaka med dem genom att gå vidare i gruppen. What are the main strengths of Sweden in that game against Belgium? Our strengths? Yes. I think it's because we are a team who works together, and we have been very good defensively. And I think, and when we have one world-class player at top, we can score against every team. So I think that's our main strengths. And if we have to speak about any weaknesses of Belgium, yeah, which ones would you say? Every team has weaknesses, but I don't want to talk about them now. We will talk about them tonight, and you will see on Wednesday. Jag tror att det kommer spåra Rakim, Isak och kanske Zlatan extra, med tanke på att det kan vara deras sista landskap. Men jag tror framförallt för Zlatan vet vi inte, vi har inte hört någonting, men Kim och Isak har ju sagt att de kommer sluta, så där kan man nog, de kommer göra allt de kan för att vi inte ska åka ut, och det kommer hela laget göra också, så jag tror vi kommer se ett väldigt motiverat lag på onsdag som kommer stå för en riktigt bra insats, det tror jag verkligen. Har det här EM:et varit som du hade målat upp där? I mitt huvud hade jag ju spelat varje match, men man vet att så är inte allt, utan man erfarenhetsmässigt så har det varit grymt, och som sagt så är turneringen inte slut än, så det kan fortfarande bli som man har målat upp i sitt huvud. Vi ska ta oss vidare på onsdag, så är det bara.